Det var den sämsta fejken. Ja, det var verkligen. Det var en kille som slängde det, en långsam flash, en lite smoke och... Mm. Vet du vad det där är typiskt här, de har spelat bra hittills utan någon plan. Ja. Och sen får de snille brixt och bara, vi gör så här. Och så går det åt helvete. Så bra de inte spelar. Jag kommer ta över topp mid, så kanske vi kan ha suttit och betat sen. Gracias.